Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg på min kanal. Och inte vilken vlogg som helst, utan en start på en vloggvecka. Jag kommer alltså att vlogga i 7 dagar där ni ska få hänga med. Ja, så vi startar idag. Klockan är närmare 12. Jag startar upp vloggen lite senare idag, för att jag tänkte starta vloggveckan imorgon, men idag ska vi göra lite roliga saker, så därför startar jag upp den idag istället. Vi ska gå och kika lite inredning. Vi ska bland annat till IKEA, vi ska till Jysk, Rusta. Det är de jag vet i alla fall. Och sen så ska vi fixa lite i lägenheten. Så att ni får hänga med idag och så får ni hänga med under hela veckan. Hur trevligt. Jag ska precis sätta mig och käka lite lunch. Dagens lunch blir buffalo wings, massa ris och babyspenat med citron. Det godaste jag vet. Hoppas ni är taggade på en vloggvecka. Jag är i alla fall superduper taggad. Jag har lite sportlov. Det är därför jag passar på att filma lite extra. För jag pluggar ju, för er som inte vet det. Så att nu är det lite sportlov, så då passar vi på att köra en liten vloggvecka. Jag har köpt ett så mysigt set ifrån Gina Tricot. Det är sånt här som är i sammet. Alltså så himla fint. Och det är så sjukligt skönt. Alltså love it. Jag köpte det när de hade det för 300 kronor hela setet. Så nice. Nu ska jag ta och röja upp lite. Sen ska jag ta och sminka mig. Derek är iväg med Benz. Och leker med han ute. Så vi tar och röjer upp lite. Och sen ska jag ta och fixa mig. Nu är det dags att sminka sig och jag köpte lite Power King igår. Så att jag har en, och det här är typ det bästa som finns. Dricka energidryck och sminka sig. Frågan är vad jag ska göra idag. Jag såg in på lite ögonskugga. Men alltså jag måste rengöra min smink necessär. Alltså det har gått sönder ögonskugga här uppe. Så att det är kaos. Men jag tänker inte göra det nu. Det är sedan gammalt. Man skjuter upp ett litet tag i alla fall. Men jag ska i alla fall fixa mig nu, så får vi se vad det blir. Det blir nog ganska natural. Concealer. Jag vill inte kolla i den här. Vi går vidare till den andra. Så blir det lite puder. Lite bronzer. En liten eyeliner tror jag. Det samma gamla vanliga. Lite rouge. Ja. Ni vet. Ni vet hur det går till. Jag har ju fått hem pressutskick ifrån Beauty Act och Kix. Jag har fått massa bryn pennor. Så att jag tänker att jag ska testa en idag och testa på brynen, men också göra fräknarna. Så här ser den ut. Den heter Pro Tip Brow Soft Brown. Den har en sån där. Och sen en sån här. Mm.
här vart brynen superfräscha. Fyller bara jättelite. Nu ska jag ta med den här andra och så ska jag testa lite fräkna. Det är skitnice. Titta. Och så enkelt. Alltså jag älskar att göra fräknar med såna här produkter. Den här heter då Pro Tip Brow i färgen Soft Brow. Nej. Soft Brown. Gud, jag kan inte prata. Nu ska jag sminka mig färdigt. Så, nu har jag sminkat mig. Alltså kolla fräknaren, vad fint det blev. Jag skulle nog, alltså den var lite kall för att ha som fräknar. Fast jag tyckte ändå att det var bra. Ja. I'm done. Håret vet jag inte vad jag ska göra med. Alltså jag vet inte vad jag ska göra med mitt hår. Alltså så här generellt, inte bara vad jag ska göra med mitt hår, utan generellt, för det börjar bli väldigt långt, men samtidigt vet jag inte. Men jag behöver liksom toppa det lite. Men jag behöver klippa in det lite bättre. Har ni något tips? För så här ser det ut nu. Så här ser mitt hår ut, liksom helt utan någon slags styling. Ni ser, ganska långt här. Väldigt långt här. Ja, och jag vet liksom inte vad jag ska göra med mitt hår. För att ha det så här tycker jag inte är nice. Utan det ser liksom ut, jag vet inte, lite hockeyfrilla liknande. Har ni några tips om vad jag skulle kunna tänkas göra? Jag vill typ inte ta så mycket på längden heller. Samtidigt som att det kanske är det jag behöver göra. Jag vet inte. Vad tror ni? Har ni någon fundering? Eller har ni någon tankar? För det jag vill göra är att jag vill behålla längden, för jag vill liksom spara ut mitt hår. Men få det lite mer, det sitter ihop, eller vad man ska säga. Hoppas ni förstår. Cute, eller? Ben har inte sagt hej idag. Kom hit, kom och säg hej. Kom och säg hej. Nej, han kände att vi kör lite avstånd idag. Hej Ben, hur mår du? Mm. Kärlek. Tjofi. Vi ser här. Jag går igenom dem mer i videon. Men det här är alltså en powder foundation, glitter eyeliner, brynprodukt, en sculpting trio. Alltså allting i Korea, eller Korea, allting i Thailand finns i såna här små påsar typ. Jag tyckte det var så jävla gullig. Här är i alla fall en primer och en concealer slash foundation. Så köpte jag en... Okej hörni, jag har hängt tvätt. Jag är duktig. Jag har köpt lite nya kläder. Först den här toppen ifrån... Vad heter det? New Yorker? Alltså jag tyckte den var så fin. Vanlig crop top. Och så är den helt flowy här. Alltså så fin. Och de här byxorna också ifrån New Yorker. De är typ i mjukis material. Med fickor här bak. Slits. Väldigt långa, så jag ska klippa dem. Så det blir dagens outfit. Så att jag ska ta och klippa de här byxorna. Får vi se om de, vad heter det, åker upp sådär jättemycket och blir fula efter ett tag, eller om de håller sig. Men det blir dagens outfit. Derricks arm idag. Oh, flex.
Vad heter det? Vi har handlat lite på Ikea, lite ljus. Där behövdes det påfyllning. Och sen även värmeljus. Och vi har köpt en förlängningssladd så att vi kan få lite belysning i vår hall. Sen har vi köpt en jättefin lampa. Den här kommer ni få se kanske i morgondagens vlogg. Jättefin. Svart golvlampa. Nu håller jag på att fixa lite kyckling som ska in i ugnen. Och sen ska vi äta middag. Så det är typ det som händer. Vi får se hur mycket vi fixar om här hemma idag. Annars så kommer vi att fortsätta imorgon, tänker vi. Så att vi får se. Det blir nog lite fix beroende på hur mycket vi hinner. För nu vart klockan ändå en del. Men ja, det är det som händer i alla fall. Så det var lite shopping när vi var iväg. Inte så mycket, men lite. Yes. Det vi ska göra här är att vi ska ta bort den här byrån. Och den här kan man ju även ställa uppåt. Eller det var så den var förr. Den ska vi ta in i badrummet och ta ut en byrå som är där. Så här kommer vi inte ha något för tillfället. Utan vi kommer faktiskt ha en saccosäck här. Eventuellt. Det är den här möbeln vi ska ta bort. Så det här kommer bli skitnice. Love it. Så den här ska bort och så ska vi hit med den andra byrån då. Och fixat och donat massa, men vi är inte alls klara. Men vi ska ta matpaus. Det behövs, för klockan är mycket. Dagens mat blir vad heter det? Ris, buffalo wings, baby spinat med citron. Mumsigt. Varför går du? Hej! Så här ser sovrummet ut just nu. Vi har sängen här. Vi har den här byrån här. Bens säng där. Skrivbordet här. Så tanken är att vi ska ta sängen hit. Och skrivbordet dit. Så att vi kör väl igång då. Oj, den typ böjs. Det var dagar och lägger i mitten. Kom, böjs. Kolla. Titta till din säng. Den har ny plats. Vad är det kul? Är det roligt? Oj, oj, oj. Och så här ser sovrummet ut nu. Alltså den här lampan är ju det mysigaste som finns. Den är ifrån normal om någon undrar. Ni ser ju vad mysigt. Så vi la då ställde sängen här. Vi ställde den där byrågrejen där och vi har skrivbordet här. Men vi ska fixa det här imorgon så att det blir lite mer nice. Men det är så här det ser ut just nu i alla fall. Så blir det att vi ska fixa till lite gröna imorgon. Designa som man kallar det. Och så har vi vår stora runda spegel här. Så cozy. Coziness overload. 那东西也有钱钱住在这边的。OK。Jag håller på att försöka rensa ut skönhetsprodukter och det är ju inte det lättaste för jag har ju en del. En hel del. Så att nu försöker jag skapa någon slags organisation. So, a fair design of secret from China has been found employing a
partner and cousin. But they're still in the offices will need to find out who's a partner and organiserat kaos kallar jag det här. None are entitled to work in Britain. Men det är helt okej. Derek har monterat upp den här lampan. Den var jättefin. Så här ser den ut där nere. Men nu har vi bara en tillfällig lösning. Men här är den. Den var jätte nice. Lite industrialistisk sådär. Åh gud hörni. Jag har precis tvättat av mitt smink. Vi har varit ute med Benz. Och jag är helt slut. Jag har vår blåa Galaxy-lampa på, det är därför jag ser helt crazy ut. Men jag är så trött, klockan är snart 10:30. Och jag ska bara gå och lägga mig, så jag tänker att ni får fortsätta kolla i morgondagens vlogg. Som sagt så är det ju en vloggvecka nu, så att vi har 6 hela dagar kvar. Så att imorgon kommer det bli ännu mer fix här i lägenheten. Ja, och så massa annat. Fix och tricks. Men hörni, det här var allt för dagens video. Ni får det jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!